Tjena, jag heter Mille och jag är 12 år och jag spelar källkocke. Det bästa med källkocke är att man får röra sig mycket fram och tillbaka och teka. Det som lockade mig att spela para ishockey var att det såg kul ut och jag ville testa. Och så har det lett mig hit. Första träningen jag spelade, det var nervöst. Jag var inte så bra och det var svårt. Para ishockeyn har betytt mycket för mig. Dels för jag har fått nya kompisar och blivit bättre. Mitt bästa idrottsminne var när jag gjorde mitt första mål. Fick en passning i mitten i slottet och så sköt jag upp den i krysset.